Nästa åkare är Miora Egyptsson, Trelleborgs konsortministerium. Det var jättebra. Det var jättebra. Och sen var det bara fint där. Du skulle lämna den här, du skulle ha fått upp den hela året. Kan du inte säga det? Så är det nog en bild. Vi ser hur det går för hinderna.
Mjoga har fått totalt 26,23 poäng.